Genom åren har det blivit väldigt mycket resor ute på vägarna och jag och han som numera är speaker, Christian Svensson, även känd som Sveriges bästa speaker, Tunnan. Vi var ju nästan ett radarpar där i början på 2000-talet och Tunnan, han hade ju sin karaktäristiska rosa hjälm som han reste runt med. Jag minns mycket väl när han fick den på en, jag tror det var någon konståkningstjej i Grums 2001 tror jag det var. Så man fick den här rosa hjälmen och sa han, nu ska jag bära runt på den hela säsongen. Och den här hjälmen, den far och flög överallt och han visste inte var han hade den ibland. Och ibland kunde han inte ta den på flyget och sådär. Då skickade han med den med laget. Och jag minns en match när det var en bortamatch till Göteborg när han bad Håkan, materialaren, att ta med hjälmen på resan för att han skulle ha den i Skandinavium. Och vi åkte tåg upp och hjälmen fick åka med spelarbussen och jag minns Håkan placerade den längst fram i framrutan i bussen och vi satt på tåget och tittade ut mot motorvägen där på E6:an utanför Falkenberg tror jag det var och rätt vad det är så ser vi en buss komma farandes på E6:an och Tunnan bara, oh titta vad som är där längst fram i bussen, det är den rosa hjälmen, så han var helt överlycklig för att hans hjälm var med där. Och just på den tiden så vi fick ju jättestora fördelar och fick åka med laget mycket och vi var ju nästan en del av laget. Jag minns till exempel när det var tågsträck 2002 eller 2001 där att vi tog oss till Linköping på något sätt, men det fanns ju inget sätt att ta sig mellan Linköping och Gävle, så att då fick vi åka med spelarbussen till Gävle på hårda premisser att vi fick sitta lugnt och stilla, inte störa spelarna. Och ja, det var en rolig tid att vara så nära laget.